Får man sätta 2? Ja, det får man. Visst. Jag måste sätta en på Tordyven flyger i skymningen. Ja, den behöver mer. Sagan. Den behöver fler stjärnor. Hej då. Hej då, tack så mycket. Jag ska sätta en här. Oj. Så sätter jag en här för jag älskar den. Bara för kärlek. Välkommen, tack. Rosie Jolanda den tredje. Kommer det sig att sitter här ikväll och ska prata om magi? Det är ju mitt ämne. Jag är häxpert. Och professor i häxkonst också dessutom. Jag heter Rosie Björkman, alias Jolanda den tredje. Mitt namn när jag arbetar som sierska. Ordet sia betyder intuitivt vetande och är en uråldrig konst som går att lära sig. Vissa kan helt spontant. De föds med gåvan, som vi brukar säga. Jag har skrivit 2 böcker, en om tarot och häxkonst med tillhörande kortlek illustrerad av Hans Arnold. Och här är min verktygslåda när jag jobbar som spåkvinna. Och den här kan jag resa med i hela världen, för tarot är nu ett globalt språk. Talas i alla länder. Ett bildspråk som beskriver människan som mikrokosmos i makrokosmos. Där äntligen fick jag tag i änden på den här. Nu ska jag börja ett 4 timmars pass på den här festen som är en reklambyrå. Så jag kommer att hinna träffa ungefär 22 stycken personer nu i min egenskap som spåkvinna. Jag hoppas det inte finns rökvarnare här. För då går brandlarmet snart. Får vi se nu. Nervositet är bra. Det är centrala nervsystemet som sätter igång och börjar spruta ut adrenalin, alltså energi. Om jag inte skulle vara nervös så skulle jag vara lite orolig. Så. I den västerländska kulturen så har ju häxan en svans av åtlöje. Att människor många gånger agerar utifrån rädsla inför saker som de inte förstår sig på och inte har någon direkt intresse av att sätta sig in i heller. Så att det är kanske det lättaste uppdraget att ta på sig som jag har gjort, att rentvå och återupprätta sierskans och häxans anseende i samhället. Det är mission impossible egentligen. Min häxförening Jolandas vänner är öppen för stödmedlemmar och har sedan 2 decennier varit verksam i tornet på Blåkulla,
Det 100 år gamla vattentornet i Hagalundsparken. I föreningens stadgar står det att vi forskar, förvaltar och levandegör förkristen världsåskådning. Det finns mycket med i den meningen, så när vi forskar så har vi frågor som: hur levde våra förfäder och förmödrar innan kyrkorna byggdes? Hur relaterade de till allt de hade omkring sig? Till vind och vatten och djur och växter och måne och sol. Och så vill vi också ta reda på vad alla olika urinvånare runt planeten har gemensamt. Och där är ju till exempel då tornets åttkantiga form som gör det så idealiskt. Eftersom de 8 riktningarnas cirkel är gemensamt för alla urinvånare och för alla skolor i magi. En annan sak alla har gemensamt, det är häxor, trollkvinnor, spåkvinnor och schamaner. Det var den tidens läkekvinnor och läkare. Människor vände sig till dem när de hade tecken på obalans eller ohälsa. Allt sånt försvann i och med att kristendomen kom. Erik och jag har känt varandra i många år nu vid det här laget. Och vi delar förstås intresset för magi och tarot. Jag kom hit till tornet som en liten drömmare för 15 år sedan. Hade massa drömmar om olika dimensioner och som jag ville att Rosie skulle tolka åt mig. Men det ville inte Rosie. Hon tyckte att jag skulle hitta min egen connection till mina förfäder, mina förmödrar och till den andliga världen. Det som jag fastnade för, att du samlade så många människor här. Det var liksom folk som praktiserade nordisk mytologi, schamaner från Sibirien och vikaner. Och du fick alla att ge det bästa av sig och dela det. Så man fick liksom riktig erfarenhet. Ja, det kändes på riktigt i alla fall. Ja, det är härligt. Och det är ju själva grundmeningen med tornet. Det står i kontraktet som jag skrev på 1999 redan, att tornet ska fungera som mötesplats. Jag heter Helene och jag är häxa. Första gången jag såg Rosie var när hon spådde i kort på ZTV 1994. 10 år senare så var jag här i tornet och blev lärling. Jag heter Diana och jag bor här i Hagalund. Jag går på Rosies småklubb och häxskola och har gjort det i 2 år. Häxan då, hon som brändes, det var en hel kvinnokultur som brann upp. Och sen säger vi då segraren skriver historien, så det ligger i historiesegrarens intresse att förnedra den besegrade. Och på det viset skapades nidbilden som jag kallar det av häxan. Aha. Häxan med ful och gammal med puckel på ryggen och vårta på näsan. Och, att hon var farlig och åt små barn till frukost. Hotfull. Hotfull, ja. Att hon hotade det här etablerade hierarkiska patriarkala samhället.
Så häxan då är ju rebell. Häxor kommer ju nu i alla länder och kliver fram ur garderoben. Det stora fredsarbetet är det egentligen. Från en position av fred in i så kan vi också bidra till att skapa fred i världen. Att, som jag brukar säga, att dra vårt strå till världsfredsstacken. Det kommer att behövas nu framöver nytänkande i alla områden. Både nytänkande i hur vi tror, hur vi lever, vilket ansvar vi tar för våra liv, för våra tankar, för våra känslor och för våra handlingar. Ja, jag tar chansen. Ja.